445 är till 2a och 2b. Vux 2bc också. Matte 2c 345. Ska titta här. 3x plus a är lika med y är lika med 3x plus a, y är lika med bx minus 7. I a, vilken lösning har ekvationen då a är lika med minus 9 och b är lika med 2. Ska vi titta på den. Okej. Så om vi sätter in värdena så blir det så här. Kanske vi kan tänna en annan penna. Så blir det y är lika med 3x minus 9. Och den andra y är lika med 2x minus 7. De är lika, så substitutionsmetoden blir 3x minus 9 är lika med 2x minus 7. Kanske jag ska vara lite noggrannare nu, att det måste vara ekvationssystem. Och minus 2x där, minus 2x där, plus 9 där, plus 9. Så har vi x är lika med. Den är 0, det är 2. Den är 0 plus 9. Och då har vi den andra. Jag skriver så. Så y. Så om vi sätter in y till en av dem, det spelar ingen roll. Det här är 2 gånger 2 minus 7. Så får vi 2 minus 7. Det är negativ 4. Är negativ 3, förlåt. Det ska vara negativ 3. Den här är negativ 3. Negativ 3. Därför att 4 minus 7 är negativ 3. Då är det A. Vi har x är 2 och y är negativ 3. Och sedan undersök antalet lösningar till ekvationssystem för alla värden på A och B. Ska vi titta på här nu då? Den här. Vi ska titta om B är exakt samma som 3, alltså B är lika med 3 och A är inte med lika med negativ 7. Det betyder att bara k-värde är lika. Men en värde är inte lika. Det betyder att den här har ej lösning. Vad betyder det? De blir parallella. M spelar ingen roll i att de är parallella. Det är k som fortsätter. Alltså k är 3 där. Och k är 3 där också. Då är de parallella. Det är lösning. Fall 2. Ska vi titta. Om B är inte lika med 3. Och det spelar ingen roll med A. A är vilket tal som helst. Jag kallar det B. Det spelar ingen roll vilken. Då hade man en lösning. Så om B är inte lika med 3, det betyder K är olika. Det fall 1, det är den som är en lösning bara. Men om B är lika med 3 och sen A till och med är lika med negativ 7. Det är exakt lika där. Så får vi en 2 likadana linjer. Så får vi en oändligt många lösningar. Fall 3. Så för att repetera. E-lösning betyder att det bara k-värde som bestämmer. Det spelar ingen roll vad det är A, så länge de inte är lika. Därför när de är lika så blir det oändligt.
en lösning. K-värde är inte lika. Det räcker det. Oändligt många lösningar. Det måste vara exakt samma ekvationer. När man förenklar ekvationerna, förlänger eller förenklar, då får man exakt samma ekvationer. Då får man oändligt många svar eller lösningar.